Max Watson, försvarare, mittback, ny i Mjällby. Debuten hemma slutade med förlust 0-1. Kommentar så här direkt efteråt. Nej, det känns tråkigt såklart. Det är många som gått runt och väntat på det här nere, så det känns tråkigt att inte kunna göra en bättre insats. Men vi har fått en inblick i hur det kommer se ut i den här serien, så det är en lärdom för många, tror jag. Känslan är att det var lite nervöst redan från start. Vad säger du om det? Det är svårt att säga. Mycket möjligt, men vi vet att vi kan bättre och vi ska försöka sträva efter det nu. Din egen insats, vad säger du? Det är klart att vi släpper in ett mål om man spelar försvarare, så man kan aldrig vara nöjd med det. Men överlag är det ändå skönt att få en match till liksom, med det här gänget. Man vill få komma in lite och spela. Jag tycker ändå att det gick helt okej.